håller inne den där. Tryck där, håller den inne. Vilken härlig häck du har. Får trycka lite in. Ja. Lite in. Den är fast. Mera. Det går inte. Det går inte, vi får åka ner igen. Det går inte. Det är bara blå. Det är blå. Håller på med. Ja. Jag vet inte hur snabbt jag fick. Den går ju inte ändå så. Kom så. Kom. Jag kollar. Ja, men den går ju inte. Jag har ju provat två gånger. Vi ser om jag kan öppna här då. Vänta, kom här. Se om jag kan. Kom här, åk upp. Nej. Nej. Jag får åka upp. Hej då! Bye bye! Bye bye! Hej då, bye bye! Bye bye! Yeah.